Hur går det, Gunde? Är det färdigt, eller? Ja! Då var allting klart! Nu, mina vänner, ska ni få njuta av Gundes senaste uppfinning! Oh. Och det passar sig extra bra idag! Eftersom vi har studion full av finska gäster! Ja, vi skulle säga och det vad nu. Vill finska gäster ha? Jo, finska gäster vill ha bastu! Ja. Och bastu ska de få! Världens snabbaste och hetaste bastu! En Gundebastu! Ja, kanske inte just nu ändå. Ja. Under oss! Ja. Över oss! Och vid sidan om oss har jag nu installerat och seriekopplat alla mikrovågsugnar som fanns i hela radio- och tv-huset. Nu ska här bli varmt. Börja på 800, Bertil. Jag tror inte det. Ja, då är sommarvärmen snart här. Hör upp nu allesamman. Vad ni gör, stäng aldrig munnen. Ni måste låta luften gå in i huvudet. Annars så går det som när man kokar ägg i mikrovågsugnen. De sprängs. Ni kan börja klara av er, så hämtar jag öl. Om man bastar ska man dricka öl och prata lumpa inne. Jävlar! Det kokar ju under skinnet, Gunde. Det är klart att det kokar. Det är ju under skinnet som de små vätskemolekylerna finns. Och det är ju de som kirrar runt så där jättefort när de blir matade med mikrovågor. Ja, jag tycker att det kittlas. Men vad oroligt det blev här inne. Vänta, inte ska ni gå. Kom tillbaka, mina finska vänner. Ni har ju inte ens smakat på ölen. Hallå, men vänta då. Jag kan hämta kosken, Garva. Nej, kom bort den där. Det går ju inte, förstår du väl. Man ska aldrig ha metall i en mikrofon. Det är vad det blir. Stäng ut halvbar fort. Stäng ut den. Nu behöver du inte överdriva. Nu är halsbandet borta och allt är lugnt och fint. Nu, Bertil, kan du öka till 1000. Yes! Oj. Ja, du, Fredrik, det blev lite mindre folk än vad jag räknade med, men desto mer till oss. Nu börjar det bli ordentligt hett här inne. Ölen kokar och allt är på topp. Fredrik, vad gjorde du lumpen någonstans? Själv var jag fallskärmsjägare. Mitt betyg var 10. Vad hade du för betyg? Men Fredrik, går du också? Fredrik, vi skulle ju basta. Men ta en öl till om du vill. Men gå inte. Det är inte farligt!